Han tycker att det är ett roligt jobb. Jag är ganska säker på att de trivs liksom. Ibland säger de om de har varit glada på jobbet eller lyckliga. De har det bra där. Om jag skulle jobba där så skulle jag nog tycka att det var kul. För att de känner sig fria. För att de har vänner där. För att de gillar det de gör och... De är nog lyckliga när de är på jobbet och träffar alla fantastiska medarbetare.